Nu förbereder vi här för katten. De kommer pisspåse, ser det ut som. Hur mycket plats behöver man då? Nog ganska nog. Det kan skvätta hit och dit. Tjum! Oj, oj, oj. Vi får se om vi har lagt. Vi ska lägga upp planen. Jaha! Åh! Ah! Oh. Ah! Och se hur stor. Jävlar! Nu jävlar ska jag färgas. Vilket golv! Det här tycker jag ni ska köra på istället för det här. Ja, men typ. Så du sitter på golvet på tidningen? Alltså jag tänkte. Jag funderar bara. Men hur du vad ska jag på mig då? För jag kan ju inte sitta helt naken. Jo. Har någonting som du inte tycker om? Ja, men allt dig så. Ta Joels. Ah. Ta Joels kläder. Är det okej? Hej. Hej, har du... Har du någon typ sån här kortärmad tröja som inte du riktigt bryr dig om? Vad var det som är? Jag vet inte om jag har en bildfart. Okej, okay, precis. Vi ska svärja håret och film på samma gång. Det kan inte titta helt nyhet där. Okej, okay, hej allihopa! Oj fan, du är ju naken. Nej, okej. Okay. Welcome to a new video. Welcome. Today is not going to be a vlog. No. You're international. Yes, of course. Mi amor. Ja, så vad ska vi göra idag? Nej, vi ska färga mitt hår lite ljusare bara. Ja. Ja, för jag gjorde med min pojkvän, för nej, han var inte så bra på det, så vi ska göra om det. Ja, så ville du få... Jag vill ha... Du har fått typ... Nej, jag... det syns inte, men du... Ja, ja, men jag har nog lite. Ja, det har du nog. Så att vi ska fixa dig då och svara på lite frågor också. Men så... vi måste ju visa upp vår upprustning. Ja, här, mina vänner. Det här, this is the... Way to go if you wanna... Yes. Och så här är uppställningen, stativet i kaffe. Och det här är hårfärgen vi idag använder oss av. Ellen rekommenderar den. Hon och Joel rekommenderar den. Eller var det Joel som rekommenderar den till dig? Jag tror jag Joel and the boys. Ja, Joel and the boys. Så den här, hon sa att man ska söka efter det här. Runda. Det runda. Så vi köpt, eller Ellen köpt två stycken då. Så för att, ja, så det är inte mitt i allt, så måste vi få till affären och köpa en ny för att... Och så är det halva hår. Ja, så blir det en stor så här fade. Men så, vi sätter igång. Så här är utgångsläget. Det ser ju, jätte mycket mörkare ut i kameran. Jo, men det är samma ljus. Ja, så ni får se sen skillnaden, men det är... Det är liksom lite ljusare i verkligheten. Nu kanske det är ganska... Naja. Ni ser i alla fall så att det ska bli ljusare. Jaja. Ja, jag filmar Joels håret. Man ska hälla i det här. Och typ en tub. Och nå... Jag vet, man ska hälla i några grejer. Mm. Och skak. Sen det jag öppnade var trycket så stort så jag bara strittade upp och får rakt i mitt öga. Öga? Ja, så jag hade blekningsmedel i öga. Så jag ringde till en sån där. Det finns någon nummer man kan ringa till. I den här? Nej, alltså jag typ först ringde till mamma och bara... Och sen sa hon att jag skulle ringa till någon. Hur kunde du inte bli blind? Jag vet, alltså jag stod direkt och typ få under vatten och stod där i 10 minuter typ. Ja. Så de har öppnat så ska man inte ha en riktad mot öka. Viktigt att komma ihåg. Ja. Och det här luktar ju skit. Ja, just det luktar ju skit starkt. Ja, hur gör man det? Joel tryckte inne. Ah! Här. Ah. Oj, ska vi... Nej, vi gör väl inte båda samtidigt? Nej, vi gör den andra ifall det behövs. Ja. Oj, oj, oj. Nej, det syns ju ingenting. Okej, nu kanske. Nåja. Och har den här med er mer att erbjuda? En konditionär, eller? Åh, fyrigt, Isabel. Vad är det här för något? Ja, efterbehandling. Någon booster ultra. Oj. Men det finns ju handskar du måste ha på dig. Ja. Två efterbehandlingar. Oj, nej. Alltså Ellen. Men är det inte så lätt? Ja. Nu ska handskan på. Nu ska jag bli fin. Jag behöver en sax för att få den med. Det är inbrott säkert. Åh, fy fan vad starkt. Alltså jag undrar på riktigt varför vi inte får frysa. Ja. Ska vi typ...
Vi ska ju, alltså vi har så otur så att vi ska ju missa typ. Typ någon som fixar håret skulle vi råka raka av och bara oj, förlåt mig. Men alltså ska jag stå? Ja, alltså det är ju lättast. Eller, men ser du då? Hur är jag då? Hej hej! Ja men du kan ju nog ta en stol. Ta den där typ. Oj! Stärg. Jo, det är nog bra. Ja, det var väl bra. Vad tjusig man kan här! Här har vi fått lite frågor. Okej, men först måste jag tänka på hur ska vi göra den här sektioneringen. Typ gör exakt som Joel inte gjorde. Han har tryckt allting på mitten. Men är inte så att man ska lade i fyra olika sektioner? Det kan men. Det är lävligt. Det ser ju var så som får i botten också. Jo, ja, jag vet inte. Jag vet inte, ska jag ha det eller? I don't know. Det här handlar om. Det var ja. Jag har ingen aning. Jag tänker att jag kan använda den här då och göra som sån där. Okej. För att det är ju som, då får jag, kommer jag ju åt botten. Mm. Och det är ju som. Okej, men gör det. Ja, vi kör på det. Ja, och så work fast. Ja. Nej, grannan. Okej, nu kör vi. Jo. Men se, botten är inte lika viktig. För botten får vara, vad heter det, mörkare än här ute. Här är bättre den vägen än andra vägen. Eller vad ska man göra först? Ska man göra botten först? Ja, för ska inte bara... Du måste la i hela. Jo, men ska inte bara samma färg överallt, eller? Jo, men det kommer... Du, jag tror du är för långsam. Men jag tänker, här uppe är det ju viktigast. Nej, ja. Bara lägg överallt. Ja. Och försök få igen. Oj, fy fan, det luktar skitrön. Mm. Vi ska ha haft typ Nicole eller någon hit. Och någon av Nicole på det. Mm. Vad är det? Men se till att få i längden också. För jag var här Joel förra gången, han lagade inte i längderna. Mm, jo. Det är ju som längderna som är största delen av håret. Botten är liksom bara... Jo. Det är för att, eftersom att topparna är ju det mest slitna, så det går ju jättefort. Så det är ju som, de behöver man egentligen inte ha kanske i, eller... Typ lika länge. Jag har hört något sånt i alla fall. Vi rekommenderar att göra om appliceringen var fjärde vecka då håret växer cirka 1 cm per månad. Mm. Okej. Okay. Ska jag ta en fråga? Ja. Okej, okay, se hit. Ja. Första frågan. Satsar ni mycket på skolan? / har ni bra betyg? Mm. Jaha. Inte det direkt så att vi inte gör det. Nej. I högstadiet i alla fall var vi en av de som... Jo, skolan mest i klassen. Mm. Jo. Och alltså nu är det som så där att vi satsar, men det är som när det är som vi går i en skola där alla på så sätt satsar. I övrigt alla är där av att de vill ha ändå bra betyg. Ingen kommer dit och inte vill göra något. I vårt högstadie så där var liksom där kunde man ändå se oss som de som läst mer. Men i övrigt så är vi de som alltså vi är inte där i toppen. Nej, alltså som vi satsar ju, eller jo, som jo, jo. Ändå. Som annars skulle jag inte... Det känns som att jag har ett hårstrå i pannan här. Oj, det har du. Ja, nej men jag i alla fall, det känns som att jag gjorde mer i högstadiet. Mm. Men här på att det finns i gymnasiet nu så finns det... Alltså jag vet att vissa ämnen behöver jag bara få godkänt i och sen kan jag kasta iväg i. Så det är som ingen skillnad om vi har 10 eller 5 i det ämnet. Mm. Utan så länge jag är godkänt så... är som vidare. Förutom om jag får till Sverige, för då är det ju annars system. Men så att jag satsar mer på de ämnena som... Nej, jag vet inte. Jo, men alltså som skillnaden på samhällslära nu just och vad ska vi säga, biologi. Det är ganska stora, alltså som samhällslära så har jag ju sammanfattat nu. Och det så skulle du också börja göra. Mm. Så att det är som... biologi så här, tror jag skulle inte ens läsa den där ord i boken. Det är som så, det beror på vad man ska skriva. Mm. Medan i högstadiet så måste man ju få i allt. Alltså det är som visst vi har ju medeltal och sådär. Ja. Men nu, alltså det är som, man skulle inte typ egentligen kun få bra i allt. Eller alltså det tar så mycket av ens tid då. Ja, alltså får man bra i allt så måste man antingen vara naturligt megasmart. Eller så har man intresserad. Ja, ja. Eller så har man absolut ingen fritid. Eller så måste man vara riktigt, alltså ha någon riktigt bra sån här setups öva på. Studering, alltså, studerteknik. Ja, eller alltså som ifall man lyssnar riktigt bra på timmarna hela tiden. Alltså jag tror inte alls det är kul att höra på. Jo. Okej. Det är därför du frågar. Ja, men har vi bra betyg då? Jag är nog nöjd. Ja. Alltså vissa kurser. Men det är just det onödiga som man inte ska skriva. Mm. Så är det bara att få dem igenom. I högstadiet så sökte man ju in, alltså
man slapp nog in nästan vart som helst. Men om det skulle bli så att man måste välja så tar man ju det med högre medeltal. Så därför var medeltalet som viktigare då. Att nu är det ju mer det. Ja. Har ni något drömyrke? Mm. Ja, det finns en annan där jag hade läst också att det är, vad vill ni jobba med som när ni blir äldre eller när ni blir stor? Och gud, jag känner mig snygg nu. Ja, har du något drömyrke, Isabel? Nå, alltså drömyrke skulle ju vara att hålla på med typ sociala medier och sånt. Influencer. Ja, eller jag vet inte, alltså som typ, alltså Alice Stenlöfs liv är ju vlogs. Men jag vet ju som det drömyrken. Ja. Det är ju drömyrken för jättemånga. Ja, exakt. Att ha ett sånt liv skulle vara skit kul. Ja, för det är som så, man har tid att göra mycket kul och det blir ju som content. Mm. Och ett jobb är att göra kul saker. Ja. Men det är också läskigt när det är som, man är som så, det finns inte så mycket som är privat. Eller det är svårt att hålla saker och ting privat. Och jag vet inte riktigt alls. Klart, just det så skulle vara skitkul, men att jag tänker inte att det kommer vara något sånt jag ska vara. Så jag ska vara, åtminstone efter gymnasiet tror jag, på socionom. För jag vet att det är något hitåt jag vill bli. Och så har jag som hört att man måste inte riktigt veta exakt vad man vill bli bara som vilket område. Och socionom kan ju vara som allt från sån här dagistant. Till, för det är psykologer och massa ja, som gör medicin och grejer. Nice. Ja, så något däremellan tror jag kanske. Och sen vill jag ju bli kriminalpsykolog också. Va? Jag tänker att titta och vara psykolog till sådana kriminella folk. Men det är samtidigt är inte lite läskigt då för att man det händer en, kan, man blir ju ganska som själv, kan själv. Jo, men det är ju som med alla som är psykolog. Men jo, det är så. Jobb. Men jag tycker att det skulle vara jätteintressant. Mm. Och psykologer går ju själva att tala med psykologer. För att som klarar av jobbet. Det är ju helt typ för ett jobb man måste göra. Alltså det känns som att jag har färg i öra. Vilka ämnen ska ni skriva i studenten? Det kan du ta och säga. Ja, alltså vi ska ju skriva nästan samma förutom att vi har ett som vi skriver olika. Vi skriver båda två engelska, kortmatte, psykologi och vad heter det, samhällslära. Och sen skriver Isabel finska och jag skriver religion. Så att det är ganska mycket sådana här basic saker ändå. Mm. Ja. Men varför skriver du psykologi? Jag tycker väl att den är som, alltså det är som, jag skriver ju psykologi och samhällslära som det är någon typ. Som är lite mer, alltså realämne ändå. Ja. Som lite mer sådär väljer. Men det är för att typ, alltså det är som, men det är som människor. Och alltså som, om man tänker som på mitt drömyrke. Jag tycker ju också om mode. Så om inte ska vara som, någonting är runt det och. Så att då är det som, man är ju, kommer ju automatiskt vara med människor och det är samhälle och sådär. Så jag vet inte, alltså det är som, man får ju lära sig hur folk funkar. Det är ju typ lite sådär, och det måste man ju veta. Man kan ju, det är jätteviktigt att veta sånt. Ja. Saknar ni raggarlivet? Nej. Jag tycker inte att vi, raggarlivet är ju typ som det Volvo. Ja. Vi har kört varenda helg. Ja, vi var långt ifrån bil då. Men jag tror det är mer syftat i det här fallet på typ det här singel. För vi båda är i förhållande. Ja. För tillfället. Ja. Oj, det låter som att någon av oss tänker sluta. Nej, det är faktiskt inte. Så jag omformulerar det till, saknar ni singellivet? Mm. Ja. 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 Men alltså, nu på senaste så har vi fått ganska mycket så här memories på för ett år sedan då. När vi var ute och hade lite roligheter. Nej, det låter ju. Men jo, alltså då vi var ute och som sådär. Vi var ganska lite överallt. Men det var ganska mycket sån sådär. Alltså vi hittade ju mycket nytt folk och vi lärde känna jättemycket. Alltså tänk hur mycket folk vi har lärt känna via det där. Vi känner ju som folk ända till Närpes nu. Vi skulle ju aldrig ha lärt känna dem. Det var ju, alltså det var ju på det sättet båda två träffa. Ja, ja. Träffa för folk kan ju träffa på. Ja, alltså Linder och sådana grejer, eller skolan, men att vi träffar. Nej, men fint. Jag tycker det finns plus och minus med våra. Men jag tycker att då man tycker om någon så är det som värt gånger miljoner att välja bort. Och det behöver du blanda sen till, tror jag. Kanske, men jag vet inte. Aj, det här. It hurts. Alltså jag fräter i hela hårbotten, ska jag göra det? Eller jo, inte sist. Ja, men la i mängderna nu. Det försvinner säkert. Men jag måste, det här sista. Det är riktigt snart. Men du måste ha hårdare. Alltså, vissa saker där är kul, men vi föredrar där vi är idag. Ja. Ja, alltså det är skönt att vi har haft en sån
tid. Ja, alltså det är som kul att vi har haft en sån tid ändå, för att vi hade ju mycket kul tillsammans, du och jag. Ja, gud. Så att, alltså det, vi ångrar ju verkligen inte det, kan man ju säga. Mm, nej, precis. Ja, och när kommer ni till Närpes, snyggingar? Felicia. Ja, det var ett tag sedan. Eller jag var ju där för inte så jättelänge sedan. Nej, alltså, aj, aj, aj! Okej, nu är det längderna. Alltså, stackar vi. Ja, Närpes. Jag har ingenting planerat. Men då man får något planerat väl nästa gång. Ja. Så fort. Det är bara att vi börjar planera. Ja. Jag vet inte, vi har inte planerat på dit nu, men sen någon gång. Fan. Vad tänker ni skriva? Svara ju på. Vad vill ni jobba med i framtiden? Svara vi typ också på. Hur mår ni? Jag kom till Närpes någon dag. Fyra. Men hur mår ni? Jag mår bra. Ja, vi kommer nog till Närpes någon dag. Ja, jo. Det gör vi. Ja, jag mår bra. Mår du bra? Jo. Jag har bara på senaste dagarna haft ganska mycket skjut. Både på morgonen, så jag satt 3 timmar upp på vässa för att jag hade så här druckit för lite, så att då har jag som någon sån där att, ja, jag vet inte. En och jag, så det slutade med att jag typ fyra huvudvärkstabletter på en dag. Ja, jätte, mega mycket PMS. Ja, jag är på sjuka nivåer. Och jag är så ledsen att någon måste leva med mig, du är för en. Sen, hur går livet? Nå, livet går nog ganska bra nu just. Ja. Alltså jag lever på bidrag. Nej men alltså jag för tillfället är ganska produktiv och det tycker jag är jätteskönt. Alltså otroligt skönt. Kanske vi ska, jag vet inte, det är så här mycket kvar. Ja, jag vet inte. Det då, hur går livet? Ja, alltså jag tycker det går bra. Mm. Vi kan ju ta en följningsfråga på där jag flyttar hemifrån. Ja. Hur känns det nu just? Alltså jag tycker det är typ ganska, eller jag vet inte vad jag svarade sist, men alltså jag tycker det är bra. Mm. Att det är bra. Ska det är bra? Ja, inte vet jag. Det rullar och på. Alltså man börjar ju för man har fått mer grejer och mer ordning på hur det är, så är det ju som mer hemma nu. Mm, det är ju skönt. Ja. Och ni har ju fått alla sakerna hit på plats nu också. Nej, det är absolut inte alla sakerna. Nej, inte alla sakerna. Nej. Men när jag började, ni har fått soffan i alla fall. Soffan är. Ja, och sen sista, eller var vi färdiga med den frågan? Ja. Jag har inte riktigt något svar här nog. Fint. Sen sista frågan var, rekommenderar ni ÖVIS? Just det. Hur är det där? Alltså, skolan är ju nog bra. Skolan är bra, alltså, ja. Alltså, nog är den det. Men alltså, vi har ju velat ganska mycket fram och tillbaka, som att byta skola och sådär. Alltså, är ni andra skolor eller vad? Ja, alltså som IKG, visst du? Jaha, jag är en IKG, jag vet inte vad du jämför med. Ja, nej. Nej men alltså, jag tror, jag är inte säker, men jag tror ÖVIS. Det är sådär att ÖVIS är svårast skolan i Vasatrakterna att slippa in i. Och det är just för att det är svårast. Som, ja. Alltså, man kan inte vara sån där som inte gör det skit för att... Nej. Alltså då blir man klickad. Ja, alltså, och de har ju sagt också att just psykologi till exempel, att de har den så svår för att sådana som vill studera vidare ska vara lättare sen. Ja. Så att man förstår mer. Alltså, det är som, ja. Det är lite extra av allting. Om man lär sig så här mycket egentligen så är det lite. Ja, men det är ju, hjälper ju oss bara till universitet sen. Jo, för man behöver inte lära sig så det detaljerat. Eller det är som jag har förstått det till studenten. Men det är som att vi som lite helhetsbredare på något sätt. Mm. Jag vet inte, jag möter tankar och shit. Men jag tycker skolan är skitbra och systemet är skitbra och lärarna är jättebra. Ja. Alltså har du fått det i längden ännu? Jo. Det var det som Joel failade på sist. Jo, härligt. Jag har fått det här. Jag måste bara få mera saft. Vad äckligt ord. Mer saft. Va? Jag svämmar över. Du ser ut som Sia. What the fuck? Alltså Sia. Men alltså det är för att vi har ju 2 stycken sådana här förpackningar. Men alltså gud, det ser så schlajskigt ut. The new black backslick. Blacklick. Alltså det ser ut som 2 flätor fast det är bara klumpar. Så här får jag gå och duscha. Nå, om 5 minuter. Vad är klockan? Ska vi... Efter 1. 5 över 1. 5 över 58 är det. 12:58. 5
än över 58. Ja, okej, okay, men snart ska hon och duscha. Och far inte i soffan nu. Nej. Då Joel dödar dig. Men nu, ja. nu gör vi TikTok. Living the dream. Nej, men jag måste testa den här konstiga. Okej, okay, så det ska vara, man ska först sypa på nus och gapa och typ ha ögonen så det. Och sen ska man smile med tänderna och sen ska man få en killer face. Oj, fitta. Bye! Det blir alltid så shit. Nu gråter jag ju. Nej, vi måste. Nej, vi måste ta på nytt. Okej, okay, nu ser det ut så här. Och nu ska hon iväg i duschen. Vänt. Oj, oj, nu är det fan vitt. Jävlar, ser du inte små kylna? Nej, ser ju inga kylna. Okej, okay, nu ska du ta av dig. Expose yourself. Men se, här kommer vara mega, mega gult nästa. Mm, första gångerna. Mm. Vad säger den här och sen? Trudelu! Oj, satan. Mm. Ja, hur känns det? Jag vet inte hur det ser ut. Jaha, just det. Men det är ju också blött nu. Jo, det kommer inte ut så heller. Nej, alltså. Men det är gult första gångerna. Jo. Ska jag fara för en? Ja, gör det. Spräng. Chicken ball. Oj, så. Nej, men det är far. Jo. Man måste ju använda silversampo och ha jättelänge i. Ja, alltså. Och du sa att det såg värre ut förra gången. Nej, men för förra gången var det gult. Nu är det från gula tonen. Okej, kanske på kameran ser helt gult ut, men det är inte helt. Nej, det ser typ inte så gult ut på kameran. Okej, men det var typ som gult. Ja. Ja. Men, och det blev ju ändå bra. Ja. Så jag tror det kommer bli bra för att helt fläckigt eller någonting. Och det var mitt. Förra. Mm. Ja. Och det syns inte ens. Nu ska vi se. Far till samma ljus här. Ja då. Ja, men alltså förra så såg ju jättemörkt ut. Ja. Så att på ett sätt. Ja, det blev ju. Det har inte blivit någon fläcka någonstans. Nå ja, jag blir YA-frissa next. Plan B. Ja. Nej, varför? Jag behöver inte ens gå där, jag är färdig. Ja, vad ska du hämta? Ja. Men det ser så annorlunda ut när det är så ljust. Jag vet, men det är mest här upp. Ska det vara mörkt här upp, ska det inte samma grej. Nej. Men jag såg ut så här sist också, då var det som skönt, för då hade jag bara på Zoom. Ja. Så då kunde man ju sitta där. Men du har först på måndag. Naja. Okej, okay, men det här var då den här videon. Hoppas. Mm. Ser du? Nu ser det inte gult ut. Nu ser det fan vitt ut. Var det där nyanser som det är på kameran nu? Eller det du vill ha? Ja, men inte 100%, men ish ditåt. Ja, mörkare eller ljusare? Kanske, eller jag ganska lika. Pitta lite mörkare kanske. Men hoppas ni gillar den här videon. Gilla för fler färg- och hårfärgningsvideos. Ni kommer hur som helst. Så ja, vi syns i min nästa video. Det är så fult ljus. No. Alla mina öppningar. Okej, hej då. Hej då.